23:36 för matte 2b, matte 2b se vux och matte 2a 24:36 och matte 2 se 23:35. Klassisk fråga, en tråd som är 48 cm lång böjs till en rektangel. Så som ni ser här. För A och B skriver jag i självaste figuren. Därför jag ska göra ännu större. Så det är lättare för oss att skriva. Okay. Den ena sidan är X. Skriv ett uttryck för den andra sidan. Till exempel nu då. Hela den här är 48. Så det betyder den plus den här sidan är bara 24. Så det betyder den här är 24 minus x. Och orgen, jag skriver med en annan penna. Orgen som jag skulle skriva med y. Y är lika med basen. 24 minus x. Multiplicerar med höjden som är x. Eller är lika med 24x minus x upphöjt till 2. För vilka värden på x är y är lika med 0? Står här. Och då skriver jag c här nu då. Jag ska ta grön c. Så skriver jag 24x minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Och då tar jag då tar jag nollproduktsmetoden heter den. Så jag ska faktorisera den. Så ja, det finns x gånger x där. Och det finns 24x där. Så om jag tar ifrån x ett x då. Så det är bara den här som är kvar. 24. Och det är bara x som är kvar på andra termen. Är lika med 0. Det vill säga att jag har x av 1 är lika med 0. Alltså det första svaret nu då. Och den andra svaret är att 24 minus x är lika med 0. Plus x där, plus x där. Så min x av 2 är lika med 24. Så jag har två värde när y är 0. Alltså antingen x är 0 och x är 24. För vilket värde på x är y störst? Då kan vi titta. Och hela tiden det är i symmetrilinje. Så symmetrilinjen är mellan dessa punkter. Så har jag D. Ska jag ta kanske den. D. Är X är lika med 0 plus 24. Dividerat med 2. Så har vi 12. Så X-värden när Y är störst är 12. Och vilken är den största arean? Jag tar dock till rätt. E. Frågan E. Med D. E. Så Y är lika med. När X är 12. Så skriver jag där nu. Här eller här. Så har vi 24. Minus 12. Multiplicerar med 12. X där. Så har vi 12 gånger 12. 144. Kvadratmeter. Är det centimeter? Förlåt. Kvadratcentimeter. Det här är centimeter. F, vilka värden på x är möjliga? Och då kommer vi till F. Då kommer vi till definitionsmängd. Möjlighet är, det kan inte vara 0. Den här får inte vara 0. Och den här får inte vara 24. Därför om det här 24, den är 0. Så det måste vara mindre än 24.